välkomna hit den här presskonferensen efter den tredje semifinalen här. Det är Frölunda som vinner idag 2-0 och Robban Olsson, Skellefteå, vad säger du? Besviken över att förlora. Jag tycker ju då att vi gör en ganska bra prestation i period 1 och 3. Och jag är nöjd hur vi dödar av utvisningarna de första 10 minuterna i period 2. Jag kände ju där, jag kände mig ganska nöjd när du tog timeouten. Jag tyckte vi... Ska vi gottare då? Ja, men då tänkte jag, nu har vi marinerat dem här och ska vi skörda och våka härifrån och vara lite glada, tänkte jag. Men chi fick jag. Frölunda, både Roimas 2-1 tyckte jag vi kunde ha gjort bättre på, och på målet som Tom gör tycker jag också vi kunde ha gjort bättre av. Så jag hade en god känsla och trodde jag skulle få ett annat resultat än vad jag fick. Så att ja, det gäller ju att sköta om kroppen nu för oss fram till fredagen på ett bra sätt så att vi kan göra en ännu bättre match då. Tack. Ja, har vi någon fråga till Robban? Nej, Roger. Kanske inte många här som kanske Kymmer kommer ihåg liksom Mohammed Ali, och han kunde liksom försvara sig och hänga mot repen i ett hörn och flytta på skallen och upp med jabben och dansa iväg, och rackaren så var illa ute i tredje där vi är upptryckta mot repen, och jag tycker inte vi hittar riktigt det modet som behövs där för att gå ut och avgöra matchen, utan jag tycker vi spelar Skellefteå i händerna. Det ser vi nog allihop, men vi har Lasse i mål som är magisk, och vi har Tom som inte gör annat än att göra mål, så att det är otroligt skönt att vi kan vinna den här matchen. Vi drabbas, tror jag, av en jäkla frustration på grund av vårt powerplay. Jag tror att det förstör mycket för oss. 5-5 så är jag rätt så nöjd med hur vi roddar första halvan av matchen, men jag ser hur powerplay-spelarna de hamnar mest över någon whiteboard-tavla. De ska passa hit och passa dit istället för att koncentrera sig på att spela bra hockey i nästa byte, och det är någon bra läxa. Det får man inte fastna på i ett slutspel, att det är helt oviktigt vad som händer bytet innan. Man måste gå in och ta chansen nästa byte och hitta den här rätta mentaliteten, och det behöver vi rätta till, tycker jag. Sen skulle det vara bra om det inte blir lika mycket utvisningar så vi slipper spela powerplay. Så spela med lite disciplin, Robban. Ska vi ta någon fråga till Roger? Nej, då nöjer vi oss om. Tackar vi Robban, Roger.